Snart rasten. Följt av Tarsan. Och efter det en dubbeldos Kim Possible på Disney Channel. Så lugnt. Så grått. Så tråkigt. Låt High Five ta hand om det. Sätt lite färg på vardagen. Fyra dagar med dina favoritserier. Fyra avsnitt i rad och en film. Tänker ni samma sak som jag gör? Ja, det blir fem gånger så skoj. Så händerna i luften. Fyra avsnitt i rad och en film. Start måndag klockan 10 med filmen 11:30 på Disney Channel. Disney Channel ger ett smakprov på den nya Disney Pixar-filmen Superhjältarna. Vi behöver din hjälp. Nu ger Disney Channel dig chansen att vara med i vår splitternya tävling där du bland annat kan vinna unika Superhjältarna t-shirts. Gå till disneychannel.tv. Superhjältarna, störst och bäst i stan. Var och en med sina egna speciella superkrafter. När världen står inför total katastrof kan bara den här familjen rädda oss. Superhjältarna på DVD från den 16 mars. Utforska galaxens gränser med Loi. 10 sekunder till spelet. Utomjordiska upplevelser med Lloyd i rymden. Måndag till torsdag kväll klockan 18:00 och lördag och söndag klockan 22:50. På Disney Channel.